Varje år får över 500 000 kvinnor i världen beskedet livmoderhalscancer. En cancerform som är relativt enkel att förebygga genom att tidigt identifiera den bakomliggande virusinfektionen och behandla eventuella cellförändringar. Jag heter Inger Gustafsson och är projektledare i en forskargrupp vid Uppsala universitet. Under de senaste 20 åren har vi forskat för att hitta bättre metoder att upptäcka HPV, den infektion som orsakar livmoderhalscancer. I Sverige finns ett screeningprogram, men trots detta har cancerfallen ökat och hittas i 2 av 3 fall hos kvinnor som inte testat sig. Vår forskning har resulterat i en bättre och mer tillgänglig screeningmetod som heter HPVIR. Metoden går till så att kvinnan får ett provtagningskit hemskickat och tar ett vaginalt självprov och fäster detta på ett papperskort som sedan skickas med posten till labb för HPV-analys. Studier har visat att vår metod med självprovtagning får betydligt fler kvinnor att faktiskt testa sig. Och framför allt är den träffsäker på att hitta kvinnor som riskerar att drabbas av cancer. HPVIR har genomgått en omfattande klinisk validering och är redo att användas i HPV-screening. Vi har byggt upp en automatiserad provhantering för att kunna hantera stora provflöden på ett säkert sätt. I länder som helt saknar screening och har hög dödlighet i livmoderhalscancer skulle självprovtagning med HPVIR kunna vara en livsavgörande skillnad. Och genom att kombinera HPV-vaccinering av unga och en bra screening tror jag att vi skulle kunna utrota livmoderhalscancer